ta ner det där turretet, fast tanka allt bara. För the memes. Vi går rulla med. Hon har gått full tank, ja. Kan jag inte ult. Men kör. Arrest. Rullning, vrum vrum. Hon hade inte ens reagera. Vrum vrum. Round 1. Fight. Are you fucking retarded? Oh, jag är så jävla död här alltså. What the fuck game? Kör lever.